sätter vi upp för en följsamhet. Koppla loss. Sätt upp henne. Föran redo. Framåt marsch. Höger om marsch. Vänster om marsch. Höger om halt. Framåt marsch. Språngmarsch. Vanlig marsch. Helt om halt. Momentet är slut. Ställer upp för en inkallning. Stopp. Föra redo. Lämna hunden. Det räcker så. Kalla in. Momentet är slut. Då ställer du upp för en sättande undergång. Ta det åt andra hållet. Där. Föran redo. På mitt kommando sätter du hunden. Framåt marsch. Kommendera. Gå runt. Och så fortsätter du. Med hund. Momentet är slut. Framåt marsch. Kommendera. Gör halt. Momentet är slut. Då lämnar du hunden. Helt om halt. Kommendera. Återgå. Sätt upp hunden. Föran redo. Lämna hunden. Stanna. Lägg ner föremålet. Gör halt, eller helt om. Kommendera. Apport. Ta föremålet. Kalla in.